Hej på er alla. Harry Fredriksson heter jag och har här att berätta om ett planerat nyhetsinslag i Dagens Eko, men som aldrig genomfördes. Nyhetschefen Rolf Stengård lade locket på. Det började på våren 2009 när jag blev uppringd av en person i min bekantskapskrets. En person som är mycket intresserad av älghunds uppfödning. Han berättade om en episod som ägde rum under 13-dagshelgen 1978. Han hade då gjort besök hemma hos Birger Eriksson i Filipstad. Birger är för många känd som hundbirger. Hemma hos Birger låg då trafikdödade älgar på gården. Min kamrat frågade då helt naturligt varför det låg älgkadaver hemma hos Birger. Och Birger svarade snabbt på frågan: de ska upp till varghägnet. Detta svar hade etsat sig fast i minne hos min kamrat och han ville nu att jag skulle få veta vad han upplevt hemma hos Birger. Jag fick också tipset att ta kontakt med hundbirger. Jag kontaktade Birger några dagar senare och det visade sig att Birger var intresserad av att medverka till att sanningen bakom vargens återkomst blir känd för allmänheten. Vi kom överens om att gemensamt besöka några av de personer som enligt Birger skulle ha information att förmedla. Den 1 maj 2009 besökte vi Carl Olof Larsson i Kil. Han brukar kallas för Carl Ola. Det var Carl Ola som hade transporterat ut i stort sett alla älgar ur skogen i samband med Johnny Rylkers jakter. Carl Ola påpekade att hägnet i Amek inte var den ursprungliga platsen för hägnet. Först hade hängnet uppförts på Kvarnberget på södra sidan av Sandsjöarna och platsen kallades för Lugnet. Det började gå rykten på bygden och hängnet flyttades till Amek. När det kom på tal att de trafikdörade älgarna kördes på skogen i syfte att mata örnar skrattade Carl Ola och sade: tok heller. Han bekräftade också att han sett vargarna i hängnet. Den 10 maj 2009 besökte vi Gösta Hyvinen i Sunnemo. Gösta hade haft en chefsbefattning i storskogsbruket med utgångspunkt ifrån sin arbetsplats, kontoret i Gustavsfors, varifrån varghägnet administrerades. I samma byggnad hade Johnny Rylker sin bostad. Gösta berättade att han vid ett tillfälle besökt förmannen Nils Lindholm i Gumhöjden. Nils hade då berättat för honom någonting som Nils inte hade berättat tidigare. Nils Lindholm skulle ta med Carl Ola och åka ner till Amek. Rylkel skulle vara där nere någonstans. Han hade sagt åt Nils att han kunde komma dit. Men du får inte säga någonting om det du ser. Var det hundar eller var det vargar? Ska du pumpa någon på den frågan så Nils Lindholm vet det mesta? Hör här Gösta Hyvinens berättelse. Ja, jag visste nog, eller om det var i början på september som jag fick iväg mig ut i Gustafsfors. Men annars var inte farligt för Gustafsfors jag hade. En liten Lindholm, han var ju som förman. Jätteduktig kille, lugn och fin och vad. Han frågade hur mycket om det är. Nu får jag kraft fram. Ja. Om Rylke och det. Ja. Han berättade något roligt till som mig som inte han hade berättat tidigare. Det var att hälsa på honom. Och då berättade han lite grann mer om Rylke och jakten och det så har varit. Och så kom det upp den gången som de skulle åka. Han var med i jakten. Vad heter han? Carl Ola. Och åker ner åt Amek. Det skulle vara, ja, Rylke skulle vara där någonstans då. Carl Ola hade sagt upp insatt. Det var verkligen komma hit. Att säga någonting vad du säger. Berätta Nils. Vad är frågan om vad det var för något? Var det hundar? Eller var det vargar? Ska du pumpa någonting på den där frågan? Nils Lindholm vet det bäst. Det är bättre att han talar om hur det är. Människa kommer
som inte lite fel. Lindor är ju en väldigt trevlig person. Ja, jag har varit hem till han flera gånger också. Ja. Men det är inte så lätt att berätta heller, kanske. Nej, det är... Men det skulle vara skönt att få klarhet. Vad jag tänker och varför jag jobbar så mycket med att försöka få fram de här sakerna. Den dagen man kan visa att det har skett en utplantering. Att någon har medverkat till det. Man kan ju inte komma åt någon och sätta någon i fängelse och så. Men vi har fler och fler vargar för varje år som går. Och vi har ett helvete på den svenska, vi som är drabbade. Och kan man få fram sanningen att det har skett en utplantering, att människan har varit med och gjort det här, då kan man ändra på politikerna. För det är de som bestämmer. Genom en kontakt i Stockholm, uppvuxen i Rättvik, satte vi oss ner tillsammans med en internationellt känd journalist, Nori Kino. Vi fick berätta om våra erfarenheter av varg. De uppgifter som Nori fick gjorde honom intresserad av ämnet. Bland uppgifterna fanns en inspelning med Birger Eriksson Filipstad, där Birger bekräftar att han varit framme vid hägnet. Han jagade den gången med Gösta Hyvönens hund Julle. Julle skällde vid hägnet och på andra sidan stängslet kom det fram 5-6 vargar. Hör här hundbirgers berättelse. Och det har också du observerat till att lampan lyser rätt. Mm. Och här har då Birger avslöjat att han har varit fram till ett hägn i Amäck. Och du har varit fram vid det dels när det var vid den här höjden först. Och några år senare så har du varit fram på det andra stället. Och hur såg det här hängde ut, sa du? Det var ungefär hur högt? Ja, det är normalt 2 meter. Ja, 2 meter tror jag det var på hundstängslet. Ja, min hundgård. Ja. De var färdiga 2 meter. Ja. Och så var det väldigt långt. Mm. Och så... Det är inte på det som de var när jag kom hit och... Har du hund och gick runt det där och tittade, gick direkt till bilen då. Ja, men då hade du också med Hyvönens, Göstas hund, ja. Var den uppe? Ja, han var ju där. Jag var ju då med Hyvönen och jaga, då var hund där parti. Mm. Han stod ju själv vid det hängnet. Skällde han så? Fick han dit alla vargar? Det är hund också då? Ja, jag såg ju då att det var en eller fem eller sex. Jag räknade ju till 6. Ja. Men jag trodde ju att när han sa att det var Jämtsundsvart. Ja. Inte trodde jag då att det var varger inte. Nej. Jag hade ingen aning. Nej, för det var ju ingen som visste om att någon höll på med sig. Nej. Ingen hört om. Och den har... Det enda som vet ut då är det heter han Hyvönen. Ja, det är Hyvönen. För han satt bredvid varandra på kontoret här nere. Ja. Och sen jag kom in och höll om det varje. Ja, så Hyvönen, han måste ju ha varit väldigt välinformerad. Ja, innehär. Jag visste inte då att... Inte tog jag... Då trodde jag att det var, vad heter det, Jämt och Svarpe. Ja. Men då var det ju varje. Ja. Var fan jag kom ifrån, det fick jag ju långt sen fick jag ju reda på att det skulle ha varit i Skåne eller någonstans. Och Skånes djurpark var ju med i projekt varje. Ja. Det var 7 djurparker från början. Aha. Så Skånes djurpark var med, Borås djurpark var med som vi vet har varit upp också. Och så har du Kolmårdens djurpark var med. Och så var Köpenhamns zoo med. Och så hade du med Lycksele djurpark från början. Aha. Och så var det en i Finland. Och så Östersund. Aha.
Frösegruppen också med. Det hade en annan institut långt. Långt efteråt, ja. Och så vill man prata efteråt. Ja. Men det fina är att det som är viktigt nu att få veta för Nori här som får det här julbandet då, det är att du har varit framme, just av Hyvinen, har varit framme vid hängnet. Och att det har funnits ett häng. Ja. Så att då kan jag faktiskt stänga av den här bandspelaren, för då har du bekräftat det som det var så angeläget för honom. Nori Kino ordnade ett möte med Rolf Stengård, nyhetschef på Ekot Sveriges Radio. Mötet ägde rum i radiohuset på Valhallavägen den 18 september 2009 med början klockan 10. Nyhetschefen visade stort intresse för ämnet och gav i uppdrag till Nori Kino att påbörja efterforskningar med utgångspunkt ifrån det material jag hade tillhandahållit. Jag var mycket nöjd med mötet och såg fram emot att en grävande, etablerad och skicklig journalist nu skulle ta tag i ärendet. Vad blev då resultatet? Det blev ingenting. Inte ens en tummetott. På dagen 2 månader, räknat från mötet i radiohuset, kom ett mejl från Rolf Stengård. Ekot kommer inte att göra något inslag om implanterade vargar och eller varghäng. Varför lades locket på? Det är fritt fram för spekulationer. Dag som ovan i januari 2016. Harry Fredriksson, Leksand.